Om du vill kopiera en enskild sida från en kurs till en annan i Canvas så är det alltid en process i två steg. Först kopierar du och sen ser du till att lägga till i en modul. Enklast är det ifall den sida du ska kopiera enbart innehåller text, alltså inga bilder eller inbäddade filer. Därför kommer jag att börja med att visa det och sen visa hur du gör med en sida som också innehåller bilder. Men om det bara är text, då är det helt enkelt bara att markera all text utom själva rubriken. Kopiera den och sen så hoppa till den kurs där du vill ha den. Klicka på plustecknet i den modul där den ska ligga. Välj att det ska vara en ny sida och även här ny sida och skriv en rubrik. Då finns plats för den nya sidan i modulen och sen klickar du på den och väljer redigera. Och här klistrar du in texten och sparar och publicerar. Om sidan du vill kopiera innehåller bilder så ska du absolut inte kopiera och klistra in, för det kommer inte att fungera. Det kanske ser rätt ut för dig, men studenterna kommer inte att se bilderna. Istället gör du så här. Du ser till att du är i den kursen där du vill ha sidan. Och sen klickar du på inställningar och väljer importera kursinnehåll. Och så väljer du att du vill kopiera från en Canvas-kurs och skriver kurskoden eller kursnamnet för kursen du vill kopiera från. Klickar i att du vill ha specifikt innehåll från den kursen och väljer importera. Och sen står det här att den väntar på val och då klickar du på välj innehåll, letar upp sidan, den finns där det står wikisidor, markera sidan du vill ha och klicka på välj innehåll. Och nu står det köad en liten stund. Och det här kan ta en stund, det är bara att ha tålamod. Och när det står att den är färdig så lägger du till den i modulen genom att gå till den modul där du vill ha den, klicka på plustecknet, välj att du vill lägga till en sida och då kommer den att finnas med här i listan över tillgängliga sidor. Så här är det alltså inte en ny sida utan här ska du hitta den sidan som du just hämtade. Och så väljer du Add Item. Och då har den kommit in komplett med alla sina bilder. Lycka till!